on the set for the drive video. Yes, this is the set. And the story is... A couple of kids who are doing nothing as you do when you're a kid. And right now we're going to some sort of a... what's it called? Bird watching tower? Bird watching tower, no? Yes, that's right. And not to watch birds, but to play guitar. Drink beer. Drink beer and... beer. Beer. Ah. Det här är perfekt. All right, det är exakt samma princip, men vänta, var det koffa? Ni ska få en elgitarr. Det är ju att spela på. Jag ska spela lite. Ja, alltså... Jag kan några ackord. Ja, det är perfekt. Kan du några ackord så är det perfekt. Det ska vara liksom... för gärna syna, eller du behöver inte spela någon, låtsas någonting, men ja, det är bara att lira på den. Det behöver verkligen inte se ut som att du är duktig på att spela gitarr. Det är lite tänkt för att det ska vara så här. Ni kan tänka, inte alla behöver inte göra det, men du och kanske någon till kan liksom låtsas tänka lite att ni låtsas vara med i en rockvideo liksom. Alltså ni är ju det. Men meta. Ja, men verkligen meta. Ja, men lite så här ska jag se cool ut liksom. Fast bara innanför er comfort zone. Ska ni behöver inte liksom inte om det känns jobbigt. Bara det som känns bra. Directions under Nu kan ni köra. Och nu sätter ni fart. Ett snyggt gäng alltså. Ja, det är skit. Det hade varit bättre om det var de som var bandet. Nej, de ser faktiskt asbra. Och som vanligt här är liksom temat att ni har tråkigt. Ni behöver inte skjuta in en massa engagemang i skjutandet och räddningarna, utan ni har tråkigt. Det är brist på annat. Helt perfekt. Det går liksom inte vart med. Typecasting. Nu förstår jag hur de gjorde fucking om honom. Ja, det är method acting. Upcoming! These kids are gonna be huge. Especially Zlatan over there. You'll never expect.